Ett ord som också är mitt motto, gör inte skillnad på människor. Mm. Och det förpliktar. Och vad betyder det för dig? Ja, det betyder ju att alla ska ha möjlighet att komma till tals. Mm. Alla ska ges plats. Vi ska inte säga nej till en människa för att hon kommer någon annanstans ifrån eller ser annorlunda ut än vad etniska svenskar gör. Mm. Det gör vi, eller hur? Absolut. Ja.